Vad gör en präst på vardagarna? Det frågade min vuxna dotter mig några dagar före jag skulle bli prästvigd. Och jag hade ingen aning. Men nu, 3 år senare, vet jag att ingen dag är den andra lik. Och att prästjobbet är det mest variationsrika jobbet jag någonsin har haft. Du kan följa med och se några av mina vardagar. Jag är Maria och jag jobbar i en evangelisk-luthersk församling i Helsingfors. Den här veckans 3 första dagar har jag varit på en kurs i kommunikation och bland annat försökt lära mig att göra videobloggar. Men nu är det tillbaka till vardagen och iväg till pastorskansliet till mitt arbetsrum. Så här ser det ut i mitt hörn av det arbetsrum jag delar med 2 av mina arbetskamrater. Idag har jag kanslijour och det betyder bland annat att jag ska svara i kanslitelefonen. Så här ser den ut, en gammaldags Nokia. Och vem som helst kan ringa till den. Det kan vara någon som vill boka ett dop. Eller någon från en begravningsbyrå som vill boka en präst för en begravning. Och mycket annat. En gång var det en som ringde och frågade på klockan. Nåja, nu är kanslijouren slut. Det kom inte så hemskt många samtal och det var nog tur det. För jag hade en hel del annat jag behövde göra. Svara på e-poster och göra de sista förberedelserna inför ett kulturcafé vi har nästa vecka. Och nu ska jag gå iväg och föra ett infoblad om just det här kulturcaféet till enheten för asylsökande som är här nära oss. Så, nu har jag fört infobladet till enheten för asylsökande. Och så hinner jag sitta och ta en sändning eller en tidig middag på kvalitet på ett café här nära. Och samtidigt förbereda mig för kvällen på huset. Innan jag blev präst jobbade jag i flera år på stadsbiblioteket. Och då brukar jag ibland säga med glimten i öga att jag skulle vilja bli bibbapräst. Och ikväll får jag vara bibbapräst. För jag inbjuder en gäst på kvällens novellcafé på Drumsö bibliotek. Här satt vi och hade ett trevligt novellcafé. Och nu är min arbetsdag slut.